Fjärde veckan för Växjö Lakers representationslag är i full gång. Det är en matchfri vecka där man får chansen att kunna träna och få ihop gruppen ordentligt. Hittills har man hunnit spela 4 träningsmatcher där man gått segrande ur 3 av dem. Dagens ispass, där är det fokus på närkampsspel och skridskoåkning. Häng med oss! Elias Termell, dagens ispass är över. Idag låg fokus på närkampsspel och skridskoåkning. Vad har ni kört för övningar? Ja, det har varit mycket, vi har varit spellediga hela den här veckan, så vi försöker ändå få en bra intensitet i träningen och man kan kosta på sig att åka väldigt mycket skridskor just när man inte har några matcher och sådär. Så att vi behåller en bra skridskokondition. Mycket kampmoment också då. Jag tycker att ja, fantastiskt bra träning idag med bra energi i hela gruppen och härligt engagemang. Vad gör en bra skridskoåkare enligt dig? En bra skridskoåkare? Nej, men att man verkligen åker startstopp, att man inte är ute och svänger för mycket, utan startstopp och intensiv på isen. Det är sånt spel vi vill ha. Så att det är en bra skridskoåkare är intensiv. Hur lätt eller svårt är det att träna upp just skridskoåkningen? Det är nog... man försöker få liksom träffa alla på något sätt. Alla har ju olika förutsättningar för hur man åker skridskor. Men det gäller liksom att få alla att åka skridskor på sitt bästa sätt. För varje individ. Om vi går över lite till närkampsspelet då. Hur kan man vara en bra närkampsspelare beroende på spelstil? Ja, men i vissa fall så handlar det om närkamp egentligen och separera spelaren och pucken och vinna fördel, vinna tillbaka pucken. Närkampsspel behöver inte betyda att man går ut och är superfysisk i alla lägen. Det handlar om att vara smart för att kunna sno pucken. Svenska ishockeyförbundet jobbar ju hårt med sitt projekt Nollvision just för att stävja hjärnskakningar. Hur går man in i en regelrätt närkamp utan att det finns någon form av fara? Ja, först och främst finns det vi pratar om hur man går in i närkampen, men också hur man försvarar sig i närkamp. Det handlar om att både mottagare och utdelare har ett ansvar. Har man pucken till exempel, så gäller det upp med blicken och vara stabil på skridskorna för att kunna ta smällen på ett bästa sätt. Och sen är respekten för varandra ute på isen är viktig, och dela ut en tackling. Att man gör det i ett syfte för att vinna pucken, inte för något annat. Hur tycker du själv att närkampsspelet har utvecklats om man bara tittar sedan 5-10 år tillbaka? Ja, men det är mycket högre fart ute på isen, så att det är ju de här spelförstörande momenten som hakning och sådär som kanske fick ner tempot. Det finns ju inte på samma sätt, så att det är en högre fart ute på isen, vilket gör att också smällarna ibland kan bli lite för hårda. Men då gäller det att visa varandra respekt. Jag tycker att vi ändå kommer ganska långt med respekten ute på isen, för vi har sett att det har varit mycket olyckliga skador och sådär, speciellt hjärnskakningar, och det är ingen som vill dela ut en sån smäll, och då tror jag att respekten också är där, mycket bättre respekt idag. 4 veckor på is är snart avklarade. Hur långt tycker du ni har kommit i processen inför SHL-premiären?
Ja, men jag tycker att vi vissa delar i spelet, jag tycker framförallt defensiven, den ser ut att sitta. Vi har en vi är där, vi är starka runt egen kasse, så den defensiva mentaliteten, den finns där. Jag tycker att vi har lite att jobba på i anfallsspelet, hur vi rör oss och hur vi är starka över pucken i själva anfallsspelet. Hur vi kanske sätter fart bättre med spelet med puck nerifrån, att vi ger varandra bättre förutsättningar med att ha bättre kvalitet i passningar och så därifrån. Så att defensiven är där, anfallsspelet vill vi komma framåt med. Men skönt att det börjar närma sig. Ja, men det är härligt. Det är, ja, 4 veckor här nu, då börjar man se liksom att nu ska vi börja tävla på riktigt snart. Tack för att du stannade till. Tack själv. Ludvig Nilsson, torsdagens ispass är över idag med fokus på närkampsspel och skridskoåkning. Berätta lite, vad har ni hittat på? Nej, men som du säger, det var mycket kamp där ute. Mycket man-man, 2 mot 2, 2 mot 1, 3 mot 2. Jobbade lite i hörn på små ytor. Så att, det gäller lite att vara dels stark på pucken och skydda den. Men sen lite kvick i tanken också, att det är små ytor och försöka hitta, eller få loss pucken och komma till mål och till målchanser. En av dina styrkor är just fysiken. Hur tycker du att du får ut det i ditt spel? Nej, men jag försöker ju vara jobbig att möta. Ligga på motståndarna. Vara där och tjuva och sno pucken från dem. Och sen tycker jag själv att jag är ganska stark efter sargerna. Ganska bra att få ut pucken där och liksom peta ut den till mina medspelare. Så att de kanske får få en 2 mot 1 eller få lite yta att jobba på. Så att, men det är absolut mina styrkor och det jobbar jag med hela tiden. Hur mycket pratar ni om att just skydda sig själv och skydda pucken där ute när man är mottagare i en närkamp? Man pratar ju mest om att inte bli av med pucken. Liksom. Att vara stark på den och inte kasta ifrån sig den. Att skapa tid i anfallszon är ju liksom, det är det man strävar efter. Och det underlättar ju för hela laget om man är i anfallszon och spelar. Så att det är väl mest det vi pratar om. Men sen såklart diskussionerna som har kommit upp nu om att som puckhavare att man är med på vad som sker där ute. Så att man inte bara borrar ner huvudet i isen och stirrar blind på pucken. Utan man måste hålla koll och sätta sig i bra situationer så att man inte vänder upp ryggen till. Liksom, och så att det gäller verkligen att hålla koll på vad motspelarna är. Du går in på din 5:e SHL-säsong i år. Hur tycker du att närkampsspelet har förändrats under den tiden du har spelat i SHL? Främst så tycker jag att respekten har höjts. Det är många fler där ute som tänker när man hamnar i en sån situation som man vet att man kanske, ja, men nu kan jag skada motståndaren, så väljer man lite att hålla igen och backa lite. Så att respekten spelare mot spelare tycker jag har höjts. Men sen närkampsspelet tycker jag i stort sett är samma sak. Spelarna jobbar, alltså det går ju fort, utvecklingen går framåt. Så alla blir starkare och alla blir snabbare och sådär. Så att det är väl det man får jobba på då i så fall, att hålla uppe styrkan och klara av spela där ute. 4 träningsmatcher spelade. Hur skulle du sammanfatta de första 4 matcherna här? Första var första matchen. Det studsade lite hejvilt och det var svårt att kanske hitta rätt direkt, utan man fick jobba sig in i det. Sen tycker jag att vi hade bra matcher mot HV, bra match mot Oskarshamn. Nu senast var väl mot Rögle, var väl kanske sisådär liksom. Vi startade trögt men jobbade oss in i det. Men överlag så tycker jag att det känns ändå ganska tryggt där ute. Det känns som att vi har ett försvarsspel som vi kan lita på. Vi vet att även om det kanske går trögt i matchen så känns det inte så jättestressigt. Utan det känns som att om vi bara fortsätter så kommer vi jobba oss in i det. Så att den tryggheten tror jag är viktig att ha. Och det är viktigt att vi tar med oss det till seriepremiären. Nu har ni en matchfri vecka här med full träning för laget. Vad betyder det?
Nej, men det är nyttigt. Det blir nyttigt och jobbigt, ska jag säga. Det blir mycket skridskoåkning på en sån här vecka och på de här träningarna. Men jag tror ändå att det är nödvändigt också att få vila skallarna lite. Och vi hade många matcher på få dagar, så kanske att om man har några skavanker eller någonting, att man kan jobba med det. Och sen de bitarna som vi har sett från matchen vi behöver förbättra, att man kan jobba på dem på träning. Så att det är nyttigt med en sån här vecka också. Tack så mycket för att du stannar till. Ja, ingen fara. Tack. Vi tog fast 4 veckor på is med laget. Börjar lida mot sitt slut. Hur skulle du sammanfatta de här första 4 veckorna? Jag tycker vi har tränat på bra. En otrolig intensitet på träningspassen. Och alla har verkligen gått all in. Liksom. Så det känns bra. Mm. 4 veckor tillsammans och även 4 träningsmatcher som är spelade. Du stod den senaste här i returmötet mot Rögle. Det var nästan en vecka sedan, men vad kommer du ihåg från den matchen? Att det var varmt och svettigt. Nej, men jag tycker vi gör en bra match och de 4 matcherna vi har spelat tycker jag vi har spelat riktigt bra och stabilt. Så det, defensivt sett så tycker jag vi har tagit stora kliv liksom för match till match här. Jag tycker det ser bra ut. Det gäller att bibehålla och putsa lite på detaljerna. Alltså. Ja, efter en intensiv period med de här 4 försäsongsmatcherna så har ni nu en träningsvecka med laget. Vad betyder det att få en hel vecka med bara träning? Ja, det blir jobbigt, men samtidigt så är det bra. Man får träna, sätta ihop spelet ännu mer liksom, på träning och bygga på de detaljerna som vi inte har varit nöjda med på matcherna. Så det blir ett litet break och sen går vi på match nästa vecka. Mm, det är knappt en månad kvar till SHL-premiären. Vad tycker du att ni behöver fila på innan ni är fit for fight? Oj, det finns ju massor att jobba på hela tiden. Men jag tycker som sagt att vi har sett bra ut, men det är vissa saker som vi måste putsa till. Men på det stora hela tycker jag vi har tagit stora kliv för varje match som har gått. Sen gäller det att jobba på. För egen del, hur tycker du att din form känns? Ja, det var skönt att få göra första matcherna. Jag fick vila första 3, men det var skönt att kasta sig in i den igen och få den matchen undanstökad så att säga. Så det känns bra. Jag tycker det känns bättre och bättre på isen man kommer in i det. Det är samma visa varje år. Det känns som att man aldrig har spelat hockey innan första passen, men sen kommer man in i efter ett tag. Ivrig att sätta igång med säsongen nu? Ja, verkligen. Det ska bli riktigt roligt faktiskt. Tack! Tack! Dagens ispass är över och spelarna har lämnat isen. In kom istället ismaskinen och vaktmästare Thomas Holmgren. På dagens ispass där kunde vi se ett högt tempo, det var hög intensitet. Man fokuserade på närkampsspelet och även skridskoåkning som man får tid att göra nu när man har en matchfri vecka. Saknades på ispasset, det gjorde båda backarna Mika Koivisto och Ilari Melart och även forwarden Marcus Davidsson sedan tidigare. Nästa träningsmatch, den kan vi se om en vecka när man ställs mot IK Oskarshamn i ett returmöte i BG Hockey Center. Det var allt från oss och isen idag. Tack för att ni har varit med.